Skål. Skål. Oj. Det är klart. Nej, det här var en kallsup av sant värre. Var du på svepet? Ja. Nu går du ut. Kan man nå väldigt bra. Du måste dricka vattnet från kanten, tror du. Du får inte dricka kallt vatten. Va? Nej. Det är bara vanligt vatten. Nej, det är bara vatten. Men så du kan... Där. Nej, det där är vanligt vatten. Där. Jag har bara gjort det ljummen. Jag ska ställa den i kylen. Välkomna till en ny video. En helt annorlunda mot vad kanalen faktiskt brukar handla om. Men nu är det så här. Jag och Borka har köpt varsin 5 dagars fasta. Så här ser det ut. Vi ska alltså köra den här fastan i 5 dagar. Och det ni precis såg mig dricka, det var Glaubersalt. Och det sätter tydligen igång. Det är en laxativt medel som sätter igång magen. Och jag har ställt en timer. Det har gått 7,5 minuter. Jag känner mig redan bubblig i magen. Linda i våran gruppchatt, vi som gör den här 5 dagars fastan, hon ligger en dag före oss. Hon började ju igår. Hon skrev att hade man inte vetat om att man har tagit den här glaubersalten, så hade hon trott att hon var magsjuk. Och det höll på i 2 timmar. Så jag tänker att, och det började 30-60 minuter efter att hon hade druckit saltet. Och sen höll det på i 2 timmar. Så ja. Det ska bli spännande. Borka har precis åkt iväg till jobbet och 5 dagars fastan börjar. Och meningen är att vi ska, eller att jag ska dokumentera den här 5 dagars fastan. Meningen är att vi ska dokumentera den här 5 dagars fastan i en helt separat video. Så att ja, jag kommer få hoppa lite emellan. Men ja, det blir spännande att se. Jag har i alla fall druckit glaubersaltet och jag känner redan att jag går runt och pruttar. Nästa grej blir lite te. Alltså, jag sitter på toa. Först gick jag på toaletten och det tog 21 minuter innan jag hamnade på toan. Och då var det verkligen, alltså jag har aldrig bajsat så mycket i mitt liv, tror jag. Och så torkade jag och så gick jag ut och sen kände jag bara, jag måste sätta mig igen. Och så satte jag på toaletten och det bara, det var som att öppna en kran i, alltså i röven. Och ja, nu vet jag fan om jag får kliva upp igen, men alltså min mage är i full gång alltså. Och jag skickade sms till Borka för att se vad om han hann fram till kontoret. Och han hann precis komma fram igen, det forsar ur honom också. Ja, så vi får väl helt enkelt se vad den här dagen har att erbjuda. Så 2 gånger har jag redan skitit. Och jag måste byta blöja på Melly och så måste jag fixa ordning mitt faste te. Så jag kan dricka en kopp te också, men just nu är jag lite rädd att lämna toaletten. Första faste teet. Det är någon så här belly smoothie någonting. Helt okej. Okay. Alltså jag mår lite illa så jag är så här. Och sen har vi äppeljuicen som jag ska dricka nu på morgonen. Den var väldigt god, men jag skulle inte säga att jag är sugen på att äta mat i alla fall. Jag har varit på toa 3 gånger. Sjukt. Jag håller på att smutta på de här lite. Jag mår inte toppen. Borka mår inte heller toppen. Han sa att han mår illa. Alltså jag tror att han känner precis som jag. Ja. Hallå? Hej. Ja, okej. Okay. Klar. Ja, okej. Okay.
Men pallar du eller vill att jag hämtar? Med huvudvärken tänker jag. Nej, jag har med dig. Kan inte du bara komma hit lite snabbt och berätta hur har fastan gått för dig? Ja, nej men jag vet inte fasen. Jag brukar ju liksom lite periodiskt fasta sådär. Men det här har varit... lite ont i huvudet, typ. Och tömt magen. Hela kroppen. Har du kräkts också? Nej. Nej, inte heller. Jag har bajsat 11 gånger tror jag idag, minst. Ja, nej, då var det nästan dubblat. Men jag är nog inte klar för idag. Ja, vi får väl se nu. Men den här äppeljuicen nu var jättegod. Ja. Vi har inte, varken jag eller Borka, ätit någonting under hela dagen. Alltså, vi har druckit morgongrejerna. Sen har det bara gått hela dagen. Så nu måste vi ju maxa. Vi ska dricka 9 deciliter varsin här nu. Var? Ja, 9 deciliter var. Och sen så ska vi dricka ytterligare 5 deciliter till ikväll. Vill jag uppgå på nattkissa? Ja, eller bajsa? Ja. Eller, ja. Något sånt. Ja. Ja, men det blir nog bra. Dag 1 tycker jag ändå går förvånansvärt bra. Jag mådde inte bra i morse i förmiddags. Du mådde inte heller bra. Nej, alltså jag mådde lite illa också. Ja, precis. Hörrni killar, en av pizzorna är klara här tror jag. Bra. Multivitaminjuice. En deciliter, det blir 2 i det här. Nej. Ich kann nicht öffnet. Många som frågar vart Lovis är. Här är hon. Lovis. Hon är med här. Jag är glidig. Det får absolut göra. Stora maskiner. Ja, just det. Det här är de stora munnarna. Alltså jag kommer definitivt kissa typ rött imorgon. Det här är våran. Vem snyttar? Jag orkar inte. Det här är jag säker på. Du, känner du bara lukten på det här eller? Nej. Men lukta här. Jag har i allting redan. Ja. Säker? Det luktar typ jord. Jag orkar inte. Ja, vad fan var det? Gött! Och så en halv liter var. Ah, fy fan. Varför dricker man sånt här för? Ja, det var ditt point. Jag vill ha lite. Så. Oj! Du fick ha mer. Nej, det här är till Elvis. Ja. Men låt inte henne lukta på, jag tror inte hon... Nej, köp skål. Rödbetan. Ja. Det var inte så hemskt som jag trodde. Om du går här. Nej. Eller? Nej, det var dumt. Buljongen var ju värre. Med grönsaksjuicen. Första glas var ju gott. Mm. Inte de andra 3. Det här var till 4 glas för att vi har missat. Vi har inte skött schemat ordentligt. Vi har fått i oss det vi ska. Men inte följt schemat ordentligt. Nej. Vilket man kanske inte... Oj, vilka röda läppar du fick. Ja, ja. Dag 1 är till ända strax. Det enda vi har kvar att dricka nu, det är ett glas te var. Kopp te. Och te också. Ja, det står ju det här. Läggdags, en kopp. Så precis när vi går och lägger oss ska vi ta en kopp fast te. Mm. Det ska vi göra. Han sa precis, han bara, jag hade inte följt det här om inte du hade varit här. Nej. Du har redan erkänt. Ja, det är sant. Mm. Så jag får vara polisen här och ha koll på... på att vi sköter oss. Eller hur? Konstapel Ellie. Det är mitt nya. Han börjar kalla mig för Madame Mim. Ja, hon försökte det va? Du låter ju som det. Han såg det. Hon försökte... Jag kan inte. Dag 2 hörni. Oh. Oj. Det var inget te nu. Nej, okej. Okay. Jag ska dricka te med honom,
men jag trodde att jag skulle dricka det nu, men det var det inte. Eller ja, till frukost där är det, men äppeljuice. Men hur känner du? Ska du ta förmiddag och frukost direkt nu på en gång, eller? Vad heter det, förmiddag? Alltså du ska ha 1,5 deciliter äppeljuice blandat med 1,5 deciliter vatten. Är det frukost? Nej, det är morgon direkt när man vaknar. Mm. Sen frukosten är grönsaksjuice. Du ska ha båda två, så du kanske kan ta på en gång här, eller? Mm. Det står ju te på morgonen också. Oj, men den kan jag ta på jobbet ju. Ja. Jag tänkte grönsaksjuice. Mm. Vi får göra om det här lite grann eftersom att han drar det iväg. Så får han ta flera shottar samtidigt, eller shottar. I glas. Var det god? Ja. Sällan har det smakat så gott. Den här tror jag inte. Det här smakar typ rödbeta bara. Det var inte den vi åt igår, fast med buljong. Jo. Oh. Den ska jag ha nu. 1,5 deciliter. Morgon. Och det här är gott. Borka blandade ju grönsaksjuice, eller han tog grönsaksjuice på sidan av och den här. Jag funderar på om jag ska samma sak för grönsaksjuicen, alltså nej. Huvudsaken tänker jag att man får i sig juicerna. Den här alltså. Dag 2 är igång. Men jag trodde jag skulle vara hungrig i morse när jag vaknade, och det var jag inte. Vilket är positivt. Dag 2. Idag har jag varit på väg att bryta hela fastan. Alltså. Det är riktigt tufft. Det är så, alltså, det är så tufft. Det är mer psykiskt tufft än fysiskt tufft. Visst, jag är hungrig, men det är mer i psyket. Liksom. Att man ska laga mat till barnen och inte äta själv där när man fixar alltihop. Oh, och det här, det är tufft. Det är riktigt, riktigt. Jag känner mig låg, typ, lite huvudvärk, allmänt typ trött. Jag känner mig typ insjunken, uttorkad, trött, huvudvärk. Och det är, så, alltså, det är inte kul, men i den här chatten som vi har, alla säger precis samma sak. Så det är väl en sån här process som kroppen går igenom, men det är tufft. Det som jag felar med är att jag inte får i mig dryckerna exakt rätt tidpunkt. Som idag så satt jag i en bilkö i 4 timmar för att det var en krock vid Sigtuna E4 söderut. Och det var ju där jag satt. 4 timmars bilkö. Har inte fått i mig någonting. Och jättedåligt med vatten också, vilket inte är bra såklart. Jag kissar rött, alltså rödbetsjuice. Japp, men ja, imorgon är dag 3, då kan man se fram emot den. Men jag ska visa vad vi såklart äter idag med. Jag har egentligen, kan visa här. Jag har allt det här kvar idag. Alltså allt, jag har bara tagit de här 2 idag. Så ni förstår ju. Att det är ju säkert inte fastan som gör att jag mår som jag gör just nu, utan för att jag inte har fått i mig någonting. Klockan är 16:46. Men just nu håller jag på att laga mat till barnen, så jag får ta mig sen. Alltså det är ju så här var förälder också. Japp. Barnen först. Och det är givet såklart. Men ja, jag har varit på väg att ge upp några gånger idag. Speciellt när jag satt i bilen och bara, nej, jag orkar inte mer. Orkar inte. Okej. Som ni ser så bryter vi fastan nu. Eller vi har sagt så här att vi fastar halvdagar. Vi äter på kvällarna när det har blivit mörkt. Och sen så fastar vi de andra tiderna på dygnet typ. Så det blir gott. Mm. Han bara tog en sked och slevar i sig. Ja. Vänta, nu får du vara tyst. Var det okej kryddat eller? Mm. Mm. Det är inte så här barnvänlig mat.
Ja. Vad gott. Kul. Vill du inte ha? Jo. Jag är helt... Ja. Men... Du skickar sms och jag bara, så jag tänker tänka, jag tänker tänka länge, det går inte. Bara säg någonting favorit, jag bara... Det första jag tänkte på var såhär, sömn, jag tror jag behöver sömn. Ja, alltså. Ja. Det känns som att... Jag jobbade ju mycket natt förut, så det känns som att man har jobbat natt. Att man kommer inte ur den där liksom dimman. Man kanske gör det om man hade hållit ut någon dag till. Okej, hörni, vi har helt enkelt valt att avsluta den här fastan. Eller jag tog det beslutet för att jag kommer göra om den hemma sen. Ni vet, någon gång när barnen är på förskola, skola. Och jag inte behöver stå och laga alla de här måltiderna. Varje måltid varje dag, utan att pina mig igenom en måltid om dagen. Det kan jag göra. Eller göra en meal prep till barnen så att det bara är att värma upp liksom. Men jag inser att det var väldigt oklokt att ta den här fastan på sportlovet när alla barn är lediga. Just nu är inte alla barn här, men från och med imorgon fredag så kommer alla 8 vara här. Och imorgon fredag så ska vi iväg till en sån här trampolinpark. På lördag så ska vi ha kalas. Och så ska jag stå och baka och fixa allt det här, plus laga alla måltider. Så det är, jag känner bara att det vore tortyr. Jag var nog inte riktigt klok som tänkte att vi kör den här på sportlovet när vi ändå bor tillsammans. Borka äter ju som sagt 16-8 i princip dagligen i alla fall. Men jag kände att nej, det här blir inte bra för mig. Så vi kör en ny omgång med fasta om typ 2 veckor skulle jag tro. Jag behöver bara låta kroppen få återhämta sig lite grann från den här 2 dagars grejen som var... eller det var knappt 2 dagar, men ni förstår vad jag menar. Så tack för att ni kollade på den här fastan. Och jag hoppas att ni vill följa med nästa gång. Och då hoppas jag på att jag klarar av det. Och att det inte blir en fail som nu. Men med det sagt så ses vi i nästa video. Ta hand om er. Puss och kram. Hej!